Hur kändes det att spela här idag? Det var jättekul. Det är lite unplugged avdelningen så här, så hela bandet är inte med då, Stockholm Stoner bandet. Men det är kul att göra så här lite lugnt och fint. Funkar med några akustiska gitarrer, några röster, lite trumma här från Magnus. Det var jättekul. Jag bodde i USA tidigare och blev inspirerad av vad Eagles gjorde med den stora butikskedjan Walmart i USA. 2007, då man då gjorde en exklusiv deal med Walmart, blev en jättesuccé som sen följdes upp under 2008 av artister som Taylor Swift, AC/DC och nu senast januari till exempel Bruce Springsteen, samma sak. Så vi satt och spånade då en dag här på ett café i Stockholm, så sa jag till de andra, vet ni vad jag tycker vi gör? Jag sa så här, vi ringer Coop och frågar om inte de vill göra det. Jag tror att man hade blivit galen. Ja. Sådär va, du vet vad, korv, grönsaker och musik. Men faktum är ju att nästan alla i Sverige hamnar förr eller senare på en stor matbutik. Och så vi ringde dem och de blev eld och lågor och tyckte att det här var ju kanon. Så då har vi fått världens backning av dem och vår idé då liksom att sälja skivan exklusivt på Coop Forum, Coop Extra i Sverige, det är att liksom kanske vara med om att öppna en ny då musikkanal då, i och med att de flesta musikaffärer har ju stängt. Mm. Så det finns ett visst behov av att hitta nya vägar för att kunna sälja svensk musik idag. Ja, men det är verkligen på gott och ont va? Det är ju ledsamt så här, men i Stockholm det är så många skivbutiker som läggs ner och det laddas ner och det är ju skönt att få den här liksom fysiska produkten, varan, en platta. Man kan se vilka som är med och lirar och sånt där. Som förr man gick och tittade på gamla LP-plattor och så vidare. Så att det här är ett sätt att få ut musik. Well, I shook my head and loaded the truck. Told him that I'd be fine. With a lot of faith and a little bit of luck. I said, don't burn the bridge that leads you home. Don't lose the sight of the things you know. Alla pratar om den här krisen. Jag säger så här, om det är kris i en bransch, då måste man helt enkelt bara hitta nya vägar att nå ut med, om man har en bra produkt eller en bra skiva då, så att säga. Det är Stockholm Stoners motto, det är crisis, what crisis? Exakt. Vi åker alltså runt nu då under flera veckor på Coop Forum och spelar som vi gjorde här, helt unplugged, och säger hej till publiken och signerar lite skivor. Så imorgon ska vi till Jönköping och fredag ska vi till Göteborg och lördag Göteborg, Halmstad, söndag Malmö. Nej, det heter inte Jönköping, det heter Gone Shopping. Gone Shopping. Hur är det att spela på Coop då? Nej, det är ju lätt surrealistiskt abstrakt på något sätt, men det är rätt kul också liksom, du vet, vi kör ett par låtar så här unplugged och... Var då någonstans? I fruktdisken? Nej, jag föredrar väl grönsaksdisken kanske. Jag vet inte, falukorvarna kanske. Nej, de bygger upp en liten scen. Vi lirar några låtar och signerar lite plattor och sådär. Så att, ja. Så är det.